Året är 2018. Jag är torr i munnen, har en klump i magen och är jämt kissnödig, fast jag just har kissat. Men låren känns fräscha. Okej, ja, det är som det ska. Jag har tränat i hela mitt liv för att kroppen och psyket ska vara bäst när det gäller. Knäskadan ligger bakom mig och under mina 13 månader av rehab är det just det här ögonblicket jag haft sikte på. OS i Pyeongchang. Det är min tur nu. Om 1 minut kan jag gjort mitt livs åk. Innanför den kritvita landslagsdräkten rusar hjärtat och jag försöker kontrollera min galopperande nervositet. Hårt slår jag stavarna mot benen som jag brukar när det drar ihop sig. 10 sekunder kvar. Ingenting vill jag så mycket som att sätta det här åket. Förutsättningarna är riktigt bra. Jag har varit snabb den senaste tiden och har kroppen med mig. Är det nu jag blir bäst i världen? Sara Hector iväg i detta nu. Hon stakar iväg mot den första käppen ner i fartställning. Släpper upp ganska snabbt ändå. Och nu vill vi ju se fina svängar här i början. Fram mot den första mellantiden efter 17 sekunder. Och då är hon snabbast, 1500 delar före. Känner hur jag blir mer passiv i mitt rörelsemönster. Nej, det här är inte bra. Den svåra balansgången mellan attack och fullständig kontroll gör mig osäker. I den sista tävlingen innan OS åkte jag ur. Det får inte hända igen. Jag vågar inte satsa allt. På tävling har jag en fartdräkt utan ombyte. Att handtvätta bort blodet från den på toa och sen torka dräkten under en handtork. Ja, ingen optimal uppladdning inför ett andra åk. Jag lämnar OS i Sydkorea med massor av känslor och en blandning av tårar. Salta och tunga av besvikelse. Och samtidigt lätta glädjetårar efter Frida Hansdotters guld i slalom. Februari 1992 i Albertville, Frankrike. Pernilla Wiberg vinner OS-guld i storslalom. Och det ska gå 3 decennier innan någon annan svensk åkare gör det igen. Under hennes guldåk ligger jag i mammas mage. Och jag föds några månader senare i staden med en järnvilja. Ja, det gissar rätt. Sandviken. I början av 1900-talet hade Sandviken ett av Sveriges största järnbruk. När jag kom till världen har mamma och pappa redan en liten Gustav. 3 år senare får vi en lilla syster som heter Emma. Familjen Hector är aktiv, full av liv, nästan lite kaosartad och vi pratar mycket. Sandviken ligger nästgårds med skidorten Kungsberget. Och alla i familjen älskar att åka skidor. Jag är besatt. Det är någonting med frihetskänslan som det ger mig. Som att åka berg- och dalbana. Fast det är jag som bestämmer. Det är svårt att slita mig från backen. Så svårt att mamma och pappa ofta låter bli. Sista dagen på våra skidresor så lämnar de mig kvar. Ensam i liftvärlden medan de städar ur stugan som vi har hyrt. När jag blir äldre blir reglerna hårdare. Det går inte längre att ducka städning och ansvar. Mamma Maria och pappa Sören är båda lärare. Och just lärande är viktigt hemma. Vi barn ska utforska och upptäcka. Tvärflöjt, engelska glosor och slalom. Mamma inspirerar mig att alltid öva och inte ge upp. Och tur är nog det. För det är sällan som jag är bra på första försöket. Men jag lär mig snart att envisheten kan ta mig långt. Slalom är dessutom en dyr sport. Som barn till föräldrar med lärarlöner så behöver vi verkligen nyttja varje åk. Varje timme i backen. Det är ingen idé att göra det halvdant. Medan språk är mammas grej så undervisar pappa i matte. Han utmanar oss barn med luriga mattetal om kvällarna. Ju längre tid det tar att svara, desto större risk är det att bli kittlad. Drillad och prestera under press. Nej, det är pappas sätt att göra matte till någonting roligt och lekfullt. Jag tycker mycket om att gå i skolan och leker ofta skola hemma med Emma. Vår skola heter Star School. Efter OS i Aten 2004 är jag Carolina Klüft och Emma Kajsa Bergqvist. I den här skolan kan man inte bara få MVG+, utan dessutom det bästa tänkbara betyg vi kunde komma på, MVG gånger. Ja, och det betyget, det delas ut flitigt. Redan på den här tiden så älskar jag att tävla. Och eftersom jag är äldst av oss systrar så bestämmer jag nästan jämt. Vi kastar spjut med längdstav, slägga med fotbollstrumpa som är fylld med bollklot,
Vi hoppar längdhopp i sandlådan och höjdhopp över brorsan Gustavs ishockeyklubba med utemöblernas dyner som madrass. Ja, det passar vi ju på att göra när mamma och pappa inte är hemma förstås. För det är egentligen inte det minsta tillåtet. Vi har inte så mycket pengar och att vara rädd om sakerna är viktigt. Det mesta av familjens pengar investeras i skidåkningen. Familjens största passion. Det är inte frågan om utlandsresor eller äta på restaurang. Däremot blir det mycket korvpicknick mellan träningarna. Varje år fick mina syskon och jag frågan om vi ville fortsätta åka skidor. Det ville vi alla. Jag har alltid känt att mamma och pappa stöttar mig i att förverkliga mina drömmar. Kärleken och bekräftelsen har varit villkorslös. Tack för allt ni gjorde och offrade för oss barn. Inga grekiska öar och restaurangbesök i världen skulle ha gjort oss gladare och tryggare. Pappa älskade att vara vår tränare. Att tillbringa mycket tid med oss och se vår utveckling. Men tränarrollen var också påfrestande. Som när jag inte kunde hantera motgångar fast det egentligen gått rätt bra. Ja, det är kanske ingen överraskning att jag alltid har älskat att träna och mäta prestation. Tävlingsdjävulen satt på min axel redan när jag var barn. Men efter en tävling så försvinner jag bara. Tävlingen hade tagit slut för länge sedan. Alla käppar och nät hade tagits bort, vilket tar minst en timme. Och jag är spårlös försvunnen. Till slut hittar de mig, surande i en käppbod, gömd under sekretariatet. För jag fick ju inte tappa humöret så andra såg. Speciellt inte när jag kom i tvåa. Trots alla mina känslostormar gav det vår relation en styrka som jag tror att vi inte hade haft annars. Mamma och pappa la så mycket tid på oss att de nästan inte hade tid för sig själva. Det var mycket som skulle hinnas med. Och det allra mesta som hade med hemmet att göra landade på mamma. Städ, tvätt, skotta snö och andra måsten. Pappa var ju jämt med oss i backen. Och så jobbar de båda två. En dag så bråkades det rätt intensivt. Och jag minns hur jag gråtande flämtar till min syster Emma. Snart skiljer de sig. Det gjorde de inte. Jag tänkte på det där. Det är inte alltid så dumt att bråka. Eller ja, i alla fall berätta vad som skaver. Det var något som jag inte vågade göra i min klass i lågstadiet. Jag har barndomsvänner. Men under en period när jag gick i 4-5 så var jag ofta ensam på rasterna. Kände mig liten, rädd och utanför. Jag tror att den här perioden präglade mig mer än vad den borde fått göra. Och min självkänsla fick sig en törn. I skolan fanns några som jag kunde vara med. Men jag stod utanför familjens och prestationernas beskydd. I skidbacken däremot, där räknades mina fina resultat och mitt hårda slit. I backen hade jag fler vänner och det gav mig gott självförtroende och en väldig drivkraft. Jag var fast besluten att bli bäst i världen. Det finns en eritreansk fabel som handlar om hur solen och vinden gör upp om vem som är starkast. Vem kan slita av en man hans rock? Vinden tar i och blåser så kraftigt att mannen nästan genast tappar rocken. Hastigt knyter han åt skärpet och ju mer det blåser desto hårdare håller han kring sina kläder. Medan vinden hämtar andan är det solens tur. Den ler lugnt och stilla. Snart är det så varmt att mannen självmant tar av sig rocken och hänger den över armen. En berättelse från min tid på skidgymnasiet i Järpen påminner mig om den här fabeln. Eller ja, lite grann i alla fall. På gymnasiet är det såklart ett väldigt fokus på idrott och jag mötte andra unga som också är lika tävlingsinriktade som jag. Och även om jag vid det här laget är en ganska vass skidåkare och bemästrade grenar som höjdhopp över hockeyklubba och längd i sandlåda så har det här med bollsport aldrig resonerat med mig. Vi är inte av de bästa vänner bollen och jag. Så när vi på träningsläger ska spela volleyboll är inte jag den som jublar. Och när det är min tur att serva så jublar inte mina lagkamrater heller. Jag blir nervös så fort det är min tur och bollen flyger längre och längre utanför planen för varje gång. Det slutar med att jag får lova mina lagkamrater att hålla mig borta från bollen. Med min starka tävlingsinstinkt så förstår jag dem till 100%. Men det gör ont. Nästa dag ska vi åka skidor på träningen och då kan inte ens en stängd lift stoppa mig. Det är tid för revansch. Lift eller inte, jag ska upp i backen. Och det är nu det blir fabliskt, hörni. Regnet och vinden tävlar om vem som kan stoppa mig. Det viner om öronen. Regnet piskar mot kinderna. Det är inte optimalt skidväder ens för mig. De andra åkarna sitter redan i bussen. Men de måste vänta på mig innan de får åka hem. Jag har skidorna på axeln
och stirrar stint på nästa liftstolpe. Och nästa. Och nästa. Steg för steg går jag upp för backen. Jag ska upp och jag ska träna. Jag ska åka skidor. Regn och vind må kunna få stopp på en lift, men inte på mig. Jag går inte i skidgymnasium för att sitta och värma händerna och umgås i en buss. Ja, jag knattar ju inte hela vägen upp. Men tillräckligt långt för att kunna lägga ner skidorna i snön och känna att varje sväng är min viktigaste och ta mig närmare mitt mål. I min egen verklighetsfabel är tvivel och grupptryck vinden. Solen är min övertygelse och järnvilja. Solen vinner och jag blir för alltid den konstiga tjejen som inte bara sätter sig i bussen som de andra. Ja, det är i vart fall så jag känner då. På skidgymnasiet får jag vänner som fortfarande betyder mycket för mig. Vi sporrar, peppar och tröstar samtidigt som vi konkurrerar med varann. Vi bygger starka band. Bit för bit blir jag mer vuxen. Men vissa delar av att växa upp har jag svårt att ta till mig. Och jag tycker verkligen de rimmar illa med idrotten och min satsning. Festandet. Alltså, jag försöker passa in men jag känner att det här är fel sätt. Jag vill inte dansa. Jag vill inte dricka öl. Och jag vill överhuvudtaget inte vara med. På en fest som jag går till en gång ändå så tar jag inte ens av mig jackan utan kryper upp i ett fönster och försöker febrilt hitta olika flyktvägar. 20 minuter senare smyger jag ut och går ensam. Funäsdalen, vintern 2008. Jag är 16 år och får köra min första Europacup-tävling. Jag kvalar inte till andra åket. Någon månad senare får jag ändå en ny chans. Nu i Courchevel i Frankrike. Jag åker dåligt, men jag kämpar för allt jag har. Ändå tar jag mig inte i mål. I min bästa tävling den här säsongen är jag 11 sekunder efter. 11! I alpin skidåkning är det en evighet. Emelie Wikström som är lika gammal som jag hinner missa en port, klättra upp igen, ta porten och ändå vara före mig i mål. Nu kommer ju såklart tankarna. Jag platsar inte här. Jag suger. Jag kommer aldrig att klara det. Nej, det hjälper inte att vilja. Jag är för dålig. Ja, för min vilja hade det ju aldrig varit något fel på. Men vad hjälper den mig nu?